Ja, jag heter Jimmy Eriksson Werf och sitter här i Ljungsbro på den eminenta pizzerian Ciao Ciao. Det är kvällen innan Krigshjärta och förväntningarna är skyhöga. Krigshjärta är ju ett krigar live kan man väl säga, som utspelar sig i en konflikt mellan två stora nationer kan man säga. Ett handelsbolag och en lätt fascistisk kommunistisk styrka. Ja, förväntningar som sagt skyhöga. Det kommer bli grymt lägerliv. Det kommer bli episka strider. Mycket pyroteknik, vilket är alltid nice. Jag börjar fnittra varje gång jag hör en kanon gå av. Så det är båda gott helt enkelt. Då är vi här på förberedelsedagen. Det är ganska tidigt morgonen. Det här är min härliga morgonstämma. Vi står och tittar ut över Gilleslägret här. Där vi håller på. Här kommer Onni och bär sten, så vi ska inte få eldstad. Det är väldigt hurtigt av honom. Men i alla fall det vi ser typ är här till vänster så har vi svarta solen. Och sen har vi katorerna här. Ja, och sen lite längre bort så ser man vår gula fana. Det är lite lytsen, jag förväntar mig nästan ett kavalleri som ska komma ridandes över ängen här. Men... All right, nu sitter vi här på ett slagfält. Vi har precis haft Barda inspelning där vi har slagits mot de onda horderna som ska invadera Barda. Oklart om vi vann eller inte, men det har varit hårt och brutalt och minst utsagt varmt. Jag tror jag har typ svettats en liter. Och livet har inte börjat än, och jag menar titta bara på mina byxor. De är typ, det här är typ svett. Så det bådar gott, känner jag. Livet börjar fortfarande imorgon. Livet börjar fortfarande imorgon. Så vi ska se om det finns några krafter kvar, jag tror det. Hur känner du att utrustningen funkar? Det funkar sjukt bra, känner jag. Det är lite varmt kanske. Men jag är nöjd faktiskt ändå. Vem har vi här? Här har vi John. Han spelar Hisani. En av spjutkillarna som står i det bakledet när vi slåss. Han är hård, han är brutal och han gillar hästar. Här är våran Ombawat. Ombawat? What? Han är också väldigt sliten, men han kommer leda oss till mycket ärofulla segrar till familjen. Gräshopparna surrar och jag står här med Imran, min gode kamrat. Ja, hur känns det Imran, dagen innan livet? Sinnessjukt trött, men det går säkert bra. Kommer du orka? Det måste jag göra. Precis, det är för äran och det är för familjen och företaget som vi gör det här, instans. Och solden. Och solden såklart. Vi i vår grupp har precis haft vakttjänst första och det har gått bra. Vi har fått lite rapporter om ulvar som har sprungit i skogen. Det är alltså lätta trupper som rör sig fort i terrängen och gömmer sig väldigt bra. Och de gillar att ligga i lergropar och vänta på att man ska gå förbi och sen skjuta den. Så det var en knäckgrupp som var ute lite längre och rekade som åkte på lite däng och sådär. Men de klarade sig bra. Det var en kille där som släppte sin sköld och svärd när han såg 7 såna här ulvar och sprang fram och dolkade den, eller knivade den i magen med sitt latexdolk. Det var tydligen brutalt. Sen vart han nerhuggen. Men det hade gått bra för dem. De kom tillbaka nästan helt skinnade. Och det känns bra, men det känns också lite läskigt. Men kul. Jag spelar fotknäckt i kampgrupp 5. Som en vanlig soldat. Någonting som de andra arrangörerna grämmer sig på för att jag är svår att få tag på för arrangörsgrejer. Det är grymt. Men alla andra skulle jag höga. Är du lite av det svarta fåret i arrangörsgruppen? Det skulle jag definitivt säga. Alltså Robin Berglund är ett automatiskt svart får. Men jag är något sorts ett charmigt svart får. Det är svårt att hata mig. Man kan tycka att det är smått irriterande med min lathet, men för att kompensera så är jag trevlig och hjälper till. Imorgon är sprängdagen. Mycket livare ska få beundra att vi blåser upp sjukt mycket pengar på en ballpyrobudget. För att spränga saker är kompensation för att vi inte har intriger. Robin har ändå beskrivit sig själv som en Michael Bay av livevärlden. Idag ska vi gå ut i skogen och rensa. Kommer vi dö eller inte dö?
Det beror lite på. Det beror på om Holtzmanns knogar går först och alla tar alla pilar. Eller om vi måste gå först och bli skjutna av alla pilar. Vi har precis varit ute och slagits idag. Det gick sådär. Vi åkte på lite däng, men vi fick en chans att testa på våran... Jag tycker faktiskt att det gick ganska bra, ja, det gick måste ganska... jag säga bakom kameran här. Ja, det gjorde det faktiskt. Vi fick testa på våran sköldmurstaktik, vilket fungerade väldigt bra. Sådär. Vi var nerhuggna, men det gick väldigt bra. Vi ser, kordoverna var jävligt bra också. Ja, det var men jag kände väldigt... att gillet idag funkade, det funkade bra. Ja, det gjorde det. Okej, det är torsdag. Det börjar skymma på lite. Vi har varit och slagit hela dagen och vi äter mat. Och jag står här med Per. Som spelar tross. Hej Per. Hej. Vad heter din roll Per? Peter Foggett. Peter Foggett, okej. Okay. Hur är det att spela en person som ansvarar för att alla ska äta? Det är roligt, intressant, väldigt jobbigt. Och ibland... ja, får man lite mindre uppskattning vad man tycker man är värd. Men samtidigt så kommer den här små guldkornen ibland som gör det hela helt värt. Okej, det är fredag. Vi är på väg från dassen nu. Den här dagen kommer att vara den mest intensiva. Idag kommer det att vara en hel del stora slag. Vi har en utpost som har fallit i natt. Som vi nog kommer försöka ta tillbaka nu. Nu närmast är det morgonsamling för hela kompaniet, eller ja, alla kompanier. Så vi är lite stressade och ska hinna dit, men det känns bra. Jag är Romy Schlüter och jag är Gilles arrangör för ja, Gilles-sidan på Krigsjäta. Idag börjar de lite aggressivare dagen då vi försöker så här, trycka fram och ta varandras utposter och ja, slåss lite hetlevrat helt enkelt. Och vad tror du kommer hända? Vem vinner? Alltså då är alla sidor jag har gått ifrån sig. Jag är ganska nöjd med många delar av spelet. Men jag tror att vi vinner. Ja, Erik Riesman heter jag och spelar Eid Erdgisle. Vi har varit i Skriger och har varit ute och tagit hand om befästningar i läget. Ja, Johan Riesmo spelar Steve Erdgisle. Också Skriger. Har väl gjort samma saker som min bror och utöver det sprungit efter de som sprängde krutförrådet. Vi inlärs och spelar vi en enda stor familj med 7 syskon, så vi har ganska mycket att göra även när det är lågintensivt. Roligast hittills var såklart att låta kordoverna vinna. För det live handlar om är att alla ska ha roligt. Dog du? Nej, jag blev tillfångatagen. Hur var det? Nej, det var ganska trevligt. Jag fick vatten och de var trevliga. Jag tror att det bästa har varit när man har uppnått någon slags paus i striderna där man kan spela lite med sina kompisar och känner att gud vad häftigt, vi är ett episkt krig och vi spelar häftiga, komplexa karaktärer. Och sen var det riktigt, riktigt härligt att se lägret för första gången också. Och när dimman kom och det var så stämningsfullt att man insåg att wow, jag är mitt i ett härläger i en fantasyvärld där det råder episka krig. Det är hur häftigt som helst faktiskt. Krogar! Bra jobbat! Bra jobbat! Jag har hittat bo. Jag har kämpat. Ja, det är fredag natt. Klockan är 12 ungefär. Vi har precis kommit tillbaka till lägret. Ja, nu är vi vid dasmen. Men vi har precis kommit tillbaka till lägret efter att ha varit ute och slagits i 4 timmar ungefär. Lite mindre än 4 timmar. 3 timmar. 3 timmar kanske. Ja. Yeah. Ja, många timmar. Det har varit väldigt tungt. Men den här gången gick vi ut med hela vårt kompani. Vilket var grymt roligt. Vi fick köra våran grej med våran sköldmur. Och vi hade våra dubbelsoldare på höger och sådär. Så vi bara högg oss igenom. Nästan. Men det var väldigt mäktigt faktiskt. Vi fick ta med oss hela... hela kompaniet gick ut och det var faner och det var trummor och sådär. Det var liksom, det var schysst att ändå få till den soldatgren, måste jag säga. Och imorgon är det slutstrid. Ja, just det, ni hörde rätt. Det är sån där Limens slutstrid. Vid 11 ungefär kommer vi marschera ut, säger ryktet, och gå bort till kordonernas läger. Ställa upp och så blir det ett fältslag. Sådär. Och det är alltid roligt med fältslag. Vi har nämligen kanoner. Det är till fördel, måste jag säga. Så det känns bra. Det känns roligt. Och det känns som att
Livet är väl, det känns som att livet är slut, men det kommer ju en dag imorgon också. Och den ser jag fram emot faktiskt, även om jag är väldigt trött. Okej, det är sista dagen på Krigshjärta. Vi har precis haft det stora slaget. Jag står här med Petter som har spelat Sunduk. Och man kan helt klart säga att vi vann. Gillet totalt krossade de kordovska. Här står Imran. Hur känns det, Imran? Varmt. Vi går runt. Ja, vad har varit bäst? Vad har varit bäst? Ordentliga fältslag har varit bra. Ja, det är bra. Vi som inte har en kordov, vi har en kordov. Kom här, kom här. Här är vi en kordov. Vad har du spelat? Bara upp ut där. Jag vet ingenting. Snälla, får vi gå? Okej. Vi måste vidare. Vi letar vidare. Hisari. Vad har varit bäst? Hur känns det? Jag vet inte. Ungefär allt. Allt, okej. Okay. Jävla härligt. Är du trött? Nej, inte särskilt. Ett gött bad nu så är det nöjd. Okej, vi står här med några riktigt tunga snubbar. Okej, vilka pratar vi med? Här är vi. Vem är du? Lukas Corvinius heter jag. Och du har spelat? Jag har spelat Webel Konrad Holzman, kampkults anhängare. Jag fick ta över Svärd här på slutet. Det är några riktigt hårda snubbar här kan man säga. De här har slagits i fullplåtsrustning hela dagen. Som tur var inte solen varit framme, men nu kommer den att börja steka på. Det här är mitt högsta pris. Ja, titta. Inte illa. Hur har det känts så slaget? Ja, det var helt fantastiskt. Mycket ren, mycket vatten. Ja, det är bra. Aldrig mer, säger jag bara. Ja, alltid igen. Nej. Robin Berglund, kan vi få lite kommentarer så här från arrangör? Hur känns det? Nej, det är åt helvete som vanligt. Hur känns det epic final battle nu efteråt? Den var snygg. Jag är nog nöjd med den kanske. Det är nog bästa striden vi har haft, tror jag faktiskt. Men nästa år då? Nej, det är nästa år. Nästa år är jag på, är jag typ vid Kullen. Det ryktas att du är live-världens Michael Bay. Stämmer. Ja. Det är man inte löser med intriger och handling, löser man explosioner. Jag spelar Falkalist och mitt namn är Marie-Louise. Jag har försökt hålla musiken vid liv under de flesta striderna och sjungit mycket och haft jävligt kul. Men du tillhör ju den här Cordov-sidan. Ja. Kan du berätta lite om den? Ja, det är väl att leva i någon form av ultrakommunism och att dö för fosterland. Allt är bra tills man inte tycker som de andra. Ja, precis. Allting är jättetrevligt tills man har en annan åsikt än den som är den generella. Jag heter Anders Edgar. Jag har spelat Hauptmann Konrad von Lintz. Abkrigsheta. Och min absolut bästa scen var när jag låg död. Och mina vänner, trupper och präster kom och hedrade mig. Och välsignade mig till helgon. Jag kunde inte hålla tillbaka tårna. Det var fantastiskt vackert. Men, så han gick ner nu eller klarar han sig? Nej, jag är död. I ett underbart vackert utfört överfall. Det var helt rätt att dö. Vad har varit roligast? Det sociala spelet. De konflikter på sociala spel i läget och med fienden som har haft. Hela action och striderna och skogen är bara bonus. Så jag har svurit skäktan och jag ska dö för Krov igen. Och den jag älskar gick jag ut i hela sidan för att rädda mig undan. Och jag kan inte för jag älskar mitt land. Ångest har roligt. Hej! Vi är kampgruppen i kompani Klygerfuss. Och man kan säga att det är vi som lyfter upp gillet. Det är vi som vinner kriget, kan man säga. Ja. Enkelt ut. Kanonkul. Lite så. Vad tyckte ni om det här slaget, Semanis? Om inte ni säger det var det bästa jag någonsin sett på live, så får ni spö. Det var det bästa jag någonsin sett på live, faktiskt. Så alla som inte var på Krigshjärta nu, de missade något? De har missat mycket. Sverige Lives bästa strider. Ja. Sverige Lives. Sverige Lives. Peter Edgar, faktiskt. Ja, där har vi det. Vi citerar honom på det. Jag heter Daniel Holländer, jag spelar Salik Louis de la Falaise de Toulon. Och ni? Ja, jävligt kul att skriva fort. Jag heter Lisa och spelade Siglinde Metzger i Änglarna Stormknäckt. Och jag har haft ett helt fantastiskt live.
några riktigt tunga, sköna höjdpunkter. Bland annat igår när min syster blev avrättad mitt framför ögonen på mig och jag kunde inte göra ett smack. Och hon dog i mina armar och jag kunde inte sluta gråta. Det var riktigt. Jag heter Emma och jag spelade Hermia Drachenheim, en ängel eller något fallskärmshoppande knäck. En jättekanon. Schysst. Den är tung, men det är värt det. Jag har fått skjuta folk med den och det har varit roligt. Jag har också fått sitta i en grop, en fånggrop och röka cigarr. Och sticka mig själv i magen med en kniv. Så det har varit roligt. Jag gillade den här slutstriden som var ganska lång. Men framförallt spelet efteråt. Det var nog ändå inte häftigast alltså. Alltså för mig så finns det lite två genrer. Det finns dels den här biten som är att man framrycker med tyvärr genom krut. Som är så awesome så att det knappt går att beskriva. Ja. Och striden och allt det där. Och det andra är det emotionella spelet som har varit. När man ligger i fiendens fångtält, i deras sjuktält, skadad och gråter för att man tror att man ska dö. Jag heter Linnea Lindgren och jag har spelat Asktroll. Och jag har haft jävligt kul för jag har dödat saker och dött snyggt. Och det är det bästa med live, att dö snyggt. Asktroll, det är ett ganska intelligent troll som är brun av oförklarlig anledning. Och de är på kordovska sidan, den bästa sidan. Fetast under livet har varit ett skogsanfall där Svarta Solen dog och drivor. Gillet vann. Vi lyckas utflankera dem och trycka igenom där vi behövde. Så känslan nu är rätt okej som arrangör? Känslan nu är helt fantastisk faktiskt. Som arrangör kan man oroa sig konstant över små saker. Så det är först nu efter att allting är över som man känner att shit, det gick bra, vi lyckades. Inga större riktiga skador. Sjukt bra arrangerat. Jag är jättenöjd med mina arrangörsgrupp just nu. Och gilles folket. Herregud vad snygga vi är. Det har varit några riktigt bra grejer under det här livet måste jag säga. Mest minnesvärt var nog faktiskt dagens fältslag skulle jag säga. Där vi var ungefär lite mer än 100 personer, kanske 150 personer på varje sida. Ja, 150. 150 personer på samma sida i ett episkt fältslag med krevader, rök, kanoner, gevär, salvor. Och det var helt otroligt, verkligen. Det var helt sjukt. Så det kommer jag nog bära med mig. För det var, kan ha varit Sveriges mest episka liveslag, tror jag. Det blir svårt att toppa det, tror jag. Vi är tillbaka där vi började, i Ljungsbro på pizzeria Chow Chow. Livet slutade igår och efter det så hade vi en grym efterfest. Vi och gruppen har precis ätit lite pizza och sitter och chillar och snackar av oss från livet som har varit riktigt bra faktiskt. Vi är grymt nöjda. Vi är härligt solbrända allihopa. Vi har varit underbart väder, nästan lite för bra väder. Och arrangörerna har gjort ett otroligt jobb med det här livet och deltagarna har varit sjukt duktiga allihopa. Så jag är helt nöjd, det har varit riktigt episka strider och schysst lägerliv och sådär. Så det har varit ett riktigt bra live helt enkelt. Och ni som inte var där har missat något. Och blir det fler krigsärta live, åk på dem. För det är en grym kampanjserie. Kalle Burbeck och jag har framförallt jobbat med kordoverna men också det praktiska för det här livet. Och det känns jättebra. Jag har haft hur många deltagare som helst som kommer fram till oss och sagt att det var ett riktigt bra live. Och några av dem har sagt att det är bästa de har varit på. Och det känns alldeles fantastiskt. Och jag har sett under hela livet hur våra deltagare har jobbat och tagit en massa roliga initiativ. Och vi har haft ett fantastiskt kulturspel. Striderna har varit episka. Det är inte ofta som man får vara med på Braveheart på riktigt. Så att jag är väldigt, väldigt nöjd med livet.